Matchens highlights, powered by Åbro. Det är Rottans mål mot ryssarna när han lurar Tretjak upp på läktaren. Det var ju helt underbart. Vi är igång på Hovet. Gästande Leksand i vita tröjor från vänster i bild. Och Porsberg har ju ett bra skott. Det ska man försöka hitta. Nästa läge kommer. Wallin gör en ny parad. Längst ut på vänster arm. Mattias Karlsson. 1-0 Leksand! 1-0 Leksand! Den pucken smäller ut efter isen in i buren. Och Leksand tar ledningen. Spel 5-4. Här hittar man den där passningen som jag sökte. Alltså pass över centrallinjen och använda just Porsbergs fina skott. Nu sitter Bagenda. Avväpnas pucken kvar i offensiv zonen. 2-3 möjligheter. Pucken är i mål. Pucken är i mål. Domaren gör washout. Han kommer att ringa. Med största sannolikhet. Han kommer att ringa. Hur många gånger slog namn på den här pucken? Min känsla, Harald, var att pucken är lös. Men jag är ju naturligtvis inte säker på det. Ja, där är jag. Nedtagningen. Max Lindholm. Ja, sen är det Nann. Som står liksom och, nästan som man, när man värmer upp. Ja, han har ju 10 tillstånd. Nu ska vi se. Nu kommer huvuddomaren Rickard Magnusson. Han blåser mål! Han blåser mål! Två av de mest rutinerade spelare på hela banan. Knut och Sandberg. Som fick kyla av sig 2 minuter. Dejlet vänder på spelet. Får applåder för det. Och så kommer den passen. Oj, oh, men titta! Oj, oj, oj. Titta på AIK-spel! När Anton Holm kan stöta in 2-1 upp en kasse. Så spelar man hockey. Gisses vilket mål! Ja, och regissör är ju spelgeniet Weigel naturligtvis som hittar Frödén, som hittar den notoriska målskytten Holm. Och det var väl inget av de svåraste målen han har gjort. Det är ju hockeygodis. Nikolas passning eller avskottförsök. Hamnar där nere. Leksand behåller pucken i anfallszon. Där kommer möjlighet gånger 2. Pucken är i mål! Leksand med ett väldigt starkt byte. Ritola ligger bakom mycket. Det är väl Porsberger igen som stöter in. Och här kommer kapten Christian Sandberg. Och han gör mål! Och Hovet exploderat. För han måste göra mål. Valkve Olsen. Och Robin Wallin tar hjälterollen. Han kliver in. Han tar hjälterollen. Ja, jättekul för Wallin naturligtvis att komma in i det läget. Han fick göra när Kjellgren klev av och blir lite av en matchhjälte här. Det bygger honom för framtiden och det bygger naturligtvis AIK som lag också. Men vilken fantastisk underhållande och sevärd match vi har sett här.